God middag. Klockan är 1 och vi ska åka till akuten. Alltså så här, jag har varit sjuk i några dagar som ni vet och jag har filmat trots det. Och sen så ringde jag ner till vårdcentralen i morse för att rådgöra om jag ska få penicillin, om de vill kika på min hals och ta någon odling om det är halsfluss eller inte. Och då fick jag prata med barnmorskan och hon verkade lite orolig, lite så här. Om jag är så långt gången, det kan bli en förlossning när som helst. Sen ska de ta en odling i så fall. Och då hinner inte den kanske visa någonting. Och jag ska få penicillin utskrivet. Jag ska hinna få penicillin och det ska hinna gå ut i kroppen. Så ni fattar, det blir väldigt långdragen process. Så hon ringde och rådgjorde med förlossningen. Och med en mödravårdsläkare. Och de kom fram till att vi ska åka in till akuten. Till infektionskliniken och de ska få ta prover och sånt på mig för att se om det är infektion i min kropp eller inte. För har jag det så är ju inte det bra och då måste jag väl vara på en speciell avdelning antar jag för att inte smitta andra och andra barn och sånt. Kan jag gissa, jag vet inte så mycket mer än så. Så Felix har hämtat Loix på förskolan nu och är på väg hem, hon är 10 över 1. Så vi ska väl packa med oss väskor och allting ifall att. För nu tror jag att vi kommer få åka in, jag kommer få ta prover och sånt och så får de ett ja eller ett nej om jag har en infektion eller inte. Men man vet ju aldrig. Så jag känner hellre att vi tar med saker än inte. Det är ju inget att det ligger i bilen liksom. Men jag hade liksom inte ens tänkt att filma idag. För jag mår piss. Alltså ni hör ju säkert, min hals är katastrof. Och sen frågar hon om, liksom, om jag har feber. Om jag har ont i huvudet. Om jag är orkeslös. Och det är jag ju. Till skillnad mot vad jag brukar vara. Så lite så. Ja, lägger man ihop allting så förstår jag också att jag behöver åka in. Det också låter ju så allvarligt att vi ska åka in till akuten. men, vi får ju se. Hellre är säkra för det osäkra. Sen ringde jag också specialistmödravården i morse. Det känns som jag bara pratar med vården hela dagen idag. Men jag ringde specialistmödravården i morse för att fråga. Eftersom jag har gått över BF nu och bokat in en kontroll. Och då fick jag en koll nästa vecka på onsdag, så om en vecka exakt så ska jag in på en kontroll om inte hon har kommit för ens testa. Bara en sån rutin säkerhetsgrej. Så det har jag gjort. Och de kunde inte göra någon tidigare igångsättning eftersom jag är frisk och inte har några sjukdomar. Så det är väl det. Men nu ska vi åka in ändå för att jag är sjuk. Uppdatering. Vi kom in till akuten, receptionen. Fick skriva in mig och berätta lite varför jag var här. För hon visste typ inte varför jag var här. Ja. Så nu har jag fått ett rum. Felix är på toa bara. Så nu väntar vi på läkare. Klockan är 3. En sak ska jag lära er. Rädda barn, det är fan värre än ett motorhaveri. Jag kommer stå för lika allan ballan med svetsbordet. Jag har också ett. Ska vi pila lite? Uppdatering, vad är det, 2,5 timme senare. Vi kom dit, jag fick en pulsklocka på fingret. Han tog blodtryck och han kollade i svalget. Svalgprov, ge dig. Så gick det ett jävla tag, han sa det tar 5 minuter att få provresultat. Och det tog 1 timme och 45 minuter. Så kom det in en annan form av skiftbyte då antar jag. Vad gör du? Jag har glömt bort att den första var en sjuksköterska, den andra var en läkare. Aha. Nej, jag tittar inte så noga på vad det stod. Nej, de har bara presenterat sig. Ja, skitsamma. Och så kommer han in läkaren då och säger att det är inga fel, vi får åka hem. Det är bara en vanlig förkylning. Så jag kan, alltså när det är dags för en förlossning så behöver inte jag vara på en separat avdelning. Utan det är som vanligt. Så nu ska vi åka och äta på Pinchos som den här herren har snackat om i evigheter att han vill göra. Ja, så det gör vi nu. Mm.
Vi ska åka bilen nu. Hallå, kom. Kom nu. Ja, du kan skrika på stenarna sen. Ja, det är Mats. Kom nu. God morgon. Jag hade en så konstig dröm i natt. Jag drömde att det kom ett stort charterflygplan långt bort över. Och så gjorde den en konstig sväng. Och så liksom störtökte och kraschade bakom garaget typ. Men det var ingen stor explosion, alltså så att någonting här förstördes. Utan alla sprang dit för att hjälpa. Och jag vet inte fan alltså. Är det ett tecken på att det kommer hända någon olycka idag? Jag vill skaka bilen. Ja, eller hur? Vi är i Filipstad. Jag lämnade Lillskit på förskolan vid typ 8:30. Och sen åkte jag direkt hit. Så nu är klockan 9:30. Jag har tid att göra påfyllning på fransar 10:30. Så jag har liksom en timme att döda i Filipstad. Vad kul. Så jag var inne på Statoil nyss och kissa. Och sen har jag köpt Red Bull. En Vasamacka som jag käkar på vägen. Och halstabletter. Alltså det här kan man väl inte säga halstabletter. Det här är liksom godis. Jag hade ju inte tänkt att alltså göra någon mer påfyllning på fransar innan förlossningen. Men sen var min franstjej så gullig som skickade igår. När vi kom hem ifrån USÖda. Att jag har en tid imorgon förmiddag om du vill ha den. Jag bara ja. Kör på. Och sen kände jag så här. Hellre åka 3 mil. Alltså Felix är hemma. Om det skulle hända någonting. Än att åka långt. Så nu är jag i Filipstad och ska göra påfyllning på fransar. De här har jag haft i 3 veckor nu. Och jag sover ju så jävla dåligt på nätterna. Så jag vänder mig 100 gånger. Och därför så, alltså de har lossnat mer än vad de brukar göra. Och är väldigt tilltyfsade. Så det ska bli helt så skönt att få påfyllning. Men jag undrar liksom vad fan jag ska göra i en timme nu. Om jag ska typ gå och äta dollar om det är öppet. Eller om jag ska gå in på ICA Maxi en sväng. Lika kvantum menar jag. Jo, igår då. Vi var ju inne på New Yorker. Och jag brukar aldrig vara inne på New Yorker. För det finns liksom inte i Marieberg eller Bergvik och sånt. Men alltså, de har så jävla mycket bra kläder. Och både jag förhandlar för 600. Så jag ska visa er sen. Men det var bland annat den här tröjan. 2 BH:ar, 1 mjukis-set. Alltså jag är så nöjd. Och Felix handlade för typ 1 och 4. Alltså jättemånga nya jeans, t-shirts, alltså allt. De har så jävla mycket bra grejer. Så när vi kom hem så gick jag in på deras hemsida. För jag tänkte, man måste ju kunna beställa därifrån. Nej, man kan inte beställa. Alltså de har ingen hemsida. Så det var såhär, aha. Ja, ja. Men så det är tips. Att handla på New Yorker om ni har det. Där ni bor. För de har fett fina kläder nu. Vi kom ju hem igår. Hämtade Louis hos mina föräldrar. Han hade levt loppan där så han tog däcken när han kom hem. Och sen kollade vi lite på YouTube. Sen pratade vi mer om det företaget som jag snackade om i någon video. Att vi eventuellt ska köpa. Så Felix ska ta ett möte med min far idag, sa han. För att diskutera eventuellt lån. Alltså pengamässigt och sånt där. För pappa har ju liksom mer erfarenhet än vad vi har. Hur man går tillväga. Och sen ska vi ju starta ett aktiebolag och hit och dit. Det är så nervöst och läskigt. Men jag tror det kan bli bra. Så vi håller alla jävla tummar som finns. Ja, jag dödar lite tid här i Filipstad så syns vi sen. Jag är tillbaka i Hällfors och väldigt mycket fräschare. Det är så jävla skönt. Jag sa ju i senaste videon att jag känner mig så ofräsch. Men nu känner jag mig fräsch. Jag ska bara ta en dusch sen ikväll för jag behöver tvätta håret. Sen så, jag hade en så liten känsla när jag åkte i morse och bara så här, förskolan kommer ringa mig idag. Eftersom jag har ju båda bilbarnstolarna, jag har Louis. Ja, vi har båda bilstolarna här i alla fall. Vi har den röda stolen hemma, så om någonting skulle hända skulle det någon kunna hämta han då. Och sen så ligger jag där och gör fransar och jag bara känner hur det durrar. Och jag bara nej, nej, nej. Men jag kan ju inte se någonting för man kan ju inte öppna ögonen när man gör fransar. Och jag vill inte fråga henne heller. Så jag liksom klickade. Och sen ringde det en gång till. Jag bara hallå. Så kom jag ut ur bilen sen då. Och då var det förskolan som hade ringt. Jag bara nej, nu är han sjuk och vi måste hämta han typ. Så jag ringde upp. Fick inget svar för det var precis vid lunchen. Sen på vägen hem så ringde hon mig. Och då sa hon att han hade ramlat när de var ute och lekte då. Så han hade börjat blöda från munnen. Men det var inte någon tand utan det var tandköttet liksom.
Så att vi vet om det. Så hon ville bara ringa och säga det ifall, ifall hon inte är där när jag ska hämta henne eller sånt där. Pappa ringde precis, för de är nere på byn och handlar, och frågade om han skulle köpa med färsk ananas, för det ska ju tydligen sätta igång en förlossning, säger de. Så jag sa, kör på, så vi får se om vi käkar ananas ikväll. Vi är hemma igen. Som sagt så ringde ju förskolan och sa att han hade ramlat. Och stackaren, han ser helt förstörd ut. Dock så det ser ju värre ut än vad det är. Alltså, det är ju en fläskläpp och sen är han lite rispad på näsan liksom. Men jag ringde faktiskt tandläkare för att rådgöra. Och de sa att vi ska ringa tillbaka nästa vecka när svullnaden och allting har lagt sig, för det går inte att se så mycket nu. Och sen ska vi kontakta vårt försäkringsbolag. Så får vi se, helt enkelt. Jag tror inte det är någonting, men för säkerhets skull att det skulle vara någonting. Men jag sa att jag skulle visa vad jag handlade på New Yorker igår. Så till att börja med så köpte jag den här tröjan. Rosa, jättefin. För jag tänker att det kan vara lite vårigt och fräscht. Och sen när kaggen är borta, så att säga. Så den här har jag i storlek XS. Fast den är liksom rymlig och lång i armarna. Jag brukar ha medium i vanliga fall, så att säga. Den här kostar 119, tror jag. Sen köpte jag en jättefin BH. Jag kan lägga in en bild för jag kommer inte visa den. Och den kostade... Jag kan lägga in. Sen köpte jag en till BH. Dock inte liksom med bygel, utan en mer träningstopp då. Och den här kostade 95. Sen köpte jag ett set, eller en tracksuit vad man nu säger. Och den här hade jag ju på mig igår, så när jag har sett den. För det är ju bara en brun grå hoodie utan snören. Dock så sulade jag ju ner den första jag gjorde på Pinchos där. Med misomajonäs. Så förhoppningsvis så får jag bort den fettfläcken. Och sen ett par matchande mjukisar till. Sen hade jag ett paket ifrån Temu. Som jag hämtade ut på OK. Så vi kan gå igenom. Och det liksom, anledningen till att jag handlade på Temu var för att jag ville ha en sån här. Och sen var det att jag beställde en hel del andra grejer. Och sen kommer det ett samarbete med Temu snart. Men det här var liksom anledningen till att jag handlade. För det här är en sån man sätter på höften. Alltså man drar den här runt magen. Och sen sätter man Louis här. Så han liksom, all tyngd hamnar här istället för på mig. Och jag testar den och den verkar bra. Så när han är klängig eller vill bara bli bärd, så tror jag att den här kommer vara grym. Nu kommer jag inte ihåg vad den kostar, men jag tror typ så här 80-90 spänn eller någonting. Och när man ändå är igång och handlar där så hittar man ju 100 andra grejer. Så jag har köpt en sån där curry att ha i duschen. Alltså ja, förvaringscurry då. Men istället för att ha shampoo och sånt, för det har vi redan, så har vi hans leksaker i den. Så han är i duschen just nu. Och sen köpte jag även en sån här... Han har väl det här i sinken egentligen. Men jag tänker att vi ska ha det i duschen för att inte han ska stoppa ner saker. Får vi se, annars får vi väl ha en i diskon bara. Och en till sak till duschen, för vi har ju så himla mycket kalk. Och det är ju glasväggar, så jag tänker att den här kan man ha i duschen och liksom skubba med grillrengöring. Eller vad den heter, någon sån här avfettningsgrej. Sen köpte jag även det här diademet jag har på mig för mitt... Alltså jag har diademet, de har börjat falla isär, så jag tog ett nytt bara. Sen ett trepack knivar till Loic, så dock var de här jävligt vassa, kände jag, men ja. Så trepack lekknivar. Ja, det här var ju inte som jag trodde. Jag skulle liksom beställa eukalyptuskvistar för att ha i badrummet i en vas. Ja. Jag fick ju det i alla fall, men jag trodde de skulle vara mycket större. Ja, de kan vara fina ändå. Sen beställde jag en sån här man baby stamp. Vi gjorde det på Louis. Alltså man stampar av fötter och händer och lägger på ett papper. Jag fick en sån i baby shower present. Alltså med Louis. Och jag vet inte vart den var köpt. Men jag hittade en sån här på Temu, så vi får väl testa. Och ta lillans fot sen. Sen köpte jag såna här självbevattningsgrejer. Alltså man fyller dem här med vatten och vänder upp och ner i en kruka. Så dricker plantan av sig själv. Ja. Sen får jag upp på min TikTok hela tiden folk som gör is. Alltså issortering. Så jag tänker att vi kan ha lite mindre såna. Sen en sovmask. För ni ser här bak har vi fixat en tattarlösning. För det är så jävla ljust när solen ligger på. För solen går upp vid typ 5. Så jag tänker att jag ska börja sova med den här sen. Får vi se.
mina fransar kommer väl må piss av det. Först när jag såg den här tänkte jag, vad fan har jag beställt för den jävla garnnystan? Men sen kom jag på att det är ju en ampelhängare. Eller vad säger man? Man hänger en blomma i den helt enkelt. Så den här sätter man ju på kroken. Och sen har man en kruka här i. Ja, ni vet. Eftersom Lillman älskar jord så kan ju inte vi ha blommor i fönstren. Så jag tänker att vi kan få upp någon blomma i alla fall. Så kanske det ser lite mer hemtrevligt ut. Sen beställde jag också ett trepack med bara så här scrunchies. Jag vet inte vart mina är, de har försvunnit någonstans. Så jag tänker det kan väl vara härligt. Och sen en sån här. Min lilla syster har en sån här. Och den ser så härlig ut när den ligger i kylskåpet och är kall. Så jag beställde en sån också. Så det är en sån här, ja, man drar på kinden och en roller. Får vi se om jag tycker om det eller inte. Så det var väl det jag beställde. Kom, tror jag. Jo, det var ett par solglasögon till Loex också. Men de ligger ute i soffan någonstans. För han tog på sig dem direkt. Det är en stund senare. Då klockan är typ 5-6 någonting. Jag käkade ananas. För pappa kom upp med det. Dock så var den så jävla sur så jag hade typ bränt sönder hela gommen. Så jag får äta den med socker sen eller någonting. Sen har vi bara suttit i soffan, kollat på YouTube och pratat lite om företaget igen. Så nu kallar vi oss ut på en liten promenad. Felix gick ut i garaget en liten sväng, han har inte varit där på hela dagen. Så ja, fint väder i alla fall. Sen säger ju många att gå promenader ska sätta igång förlossningen. Så det skadar väl inte att gå lite? Ja. Vad säger du? Här ser ni hur... Den här krigaren ser ut. Det är en liten fläskläpp men det börjar få ge sig mycket. Alltså det går ju fort med barn. Så han fick duscha. Fick bort blod och sånt som var intorkat. Men han är ju precis som vanligt. Så det är inget... konstigheter. Titta. Vill du ha en blomma? Mm. Vad fin. Det blåser en del ute nu. Klockan är typ 9. Vi kollar på Rögle-Skellefteå-matchen. Och vi har precis fått avtalet på företaget som vi kanske ska köpa. Så jag ska ut och stänga in hönsen och sen ska vi kika lite mer på det. Så jag vill bara säga tack för att titta på den här videon. Förhoppningsvis så tittar de väl ut snart så jag vet aldrig när den sista videon, alltså när jag filmar den sista videon som sagt. Så vi får väl se. Men tack för att du tittade på den här videon så syns vi nästa. Hejdå!